Välkomna till Sveakanal och ännu ett PM-konspirationsprogram. Jag heter Magnus Stenlund och med mig här i studion har jag som vanligt Petra Agapi. Yes. Hej. Hallå. Vi ska prata om VEF idag. Mm. Men innan vi gör det så vill vi båda här också påminna er som vanligt om att följ oss. Tryck på den här följa-knappen. Kom ihåg att gilla oss om ni gör det. Och dela oss, för det är det sättet som vi når ut till fler. Det här är inte en kanal som man vare sig på YouTube eller kanske Ramble sprider med algoritmens välvilja. Så att vi behöver er hjälp. Och vi uppskattar naturligtvis också om ni ger oss kommentarer i kommentarsfälten på det sättet som många gör, där vi får också många utmärkta tips, och det här kan ju vara ett program av många som vi har kunniga människor runt omkring oss som kan ge oss möjligheter att kanske göra en uppföljare. Eller vad säger du? Ja, det är jag håller med, och vi behöver hjälp som sagt för att synas och höras med den viktiga information som vi sprider. Vi blir motarbetade. Ja, vi simmar i motvind. Jag vet inte om jag har kört den här, men du kan ju lägga in den här när man ser hur gillningarna plötsligt... du hade filmat. Ja, men det har vi i vårt senaste program. Vi har gjort det, okej. Ja, men då så. Har vi lagt in. Då, ni som har sett det programmet, ni ser i realtid hur man faktiskt flyttar bort gillningar. Exakt. Det är intressant. Ja. Ja, men vi som sagt, vi simmar emot vind, så vi behöver faktiskt all hjälp vi kan få. Och ett av de forum som kan vara en av de viktiga anledningarna till att just vi missvisande och försämrad synlighet, det är just World Economic Forum, som har ett väldigt stort inflytande på hur det ser ut idag. Mm. Men vi ska inte bara prata om hur det ser ut idag. Vad vi vill göra med den här programserien är ju också knyta ihop det vi har gjort hittills med de här, alltså, de här hemliga sällskapen. Ja. Allt från jesuiter till Rothschild och andra sekter. Hur det hänger ihop. Ja. Det är ju det man vill veta. Ja. Och jag tror som någon klok man, jag vet inte vem det var som sa det, att man vill ju, även om det ser riktigt illa ut, så vill man veta. Ja. Det ger oss en trygghet faktiskt att veta. Även om vi kanske inte kan göra så mycket, åtminstone inte ensamma. Nej. Så att veta gör att man på något sätt får ett fokus istället för att skjuta skott i mörkret. Mm. Och det är ändå, känns ganska mycket bättre, tror jag. Ja, visst är det så. Och när det gäller veta, så är det ju faktiskt väldigt många som, många fler som vet idag vilka World Economic Forum är. Ja, det är ju en jätteviktig poäng i det här, för om man går tillbaka till, ni som har sett programmet här där Walter Feig, tror jag, namns, jag tror det är någon som har sagt det, och det är en märklig blandning av tyskt och engelskt uttal i sådana fall. Det borde ju antingen heta Feig eller Veig, eller, ja, det är lite svårt, men ja. Oavsett, han är en väldigt kunnig person, ja. Och han tar upp då alla de här hemliga sällskapen som ska då vara en del av, ska vi säga, en inre cirkel, men kretsar runt den här. Men World Economic Forum är inte med i den här ens. De är, nej, inte ens nämnda. Nej. Men du sa att det har grundats redan 71, va? Början på 70-talet, ja. Var det. Det är ju ändå, det har funnits med här i över 50 år. Mm. Och det var ju först 74 som man började bjuda in de här inflytelserika, mäktiga personer. Men till skillnad, man kan ju säga att även Bilderberggruppen, trilaterala kommissionen, de är ju också av yngre datum. Ja. Jämfört med flera av de här andra. Ja. Men de, visserligen
försöker de vara ganska under radarn de också, men de har ju ändå uppmärksammats. Ja. Det här, jag vet inte när du först hörde talas om... Nej, men de här fick jag nys om i samband med pandemin och det här. Det var då man började, när man började gräva själv. Fyra år sedan ungefär, och det, jag skulle säga att det är samma för mig. Jag tror inte att jag hade egentligen tänkt så mycket på de här innan dess. Man hade ingen aning om hur mycket inflytande de här har haft. Men de har i alla fall varit verksamma. Men de har varit med länge. Ja. Och han har då den här Klaus Schwab då. Han har ju suttit hela tiden och rattat där. Och varit ordförande då för World Economic Forum hela tiden. Precis. Och sen så har de ju sina de här hemliga mötena då i Davos. Och det har de en gång om året. Och då får man, och det här som jag har förstått det, så är det då uppdelat i 7 steg. Ungefär som frimurarna som har de här 33 graderna. Okay. Så verkar World Economic Forum ha 7 grader. 7 grader på de som är med, eller vad menar du? Ja, men som jag har förstått det, de som kommer på de här mötena. De är uppdelade i 7 grader på något sätt. Ja, kan man säga. Okay. Så att de som är högst upp i toppen, vilket då är Klaus Schwab, de har ju sina möten där de som är i botten på den här gradskalan inte är med, så att säga. Nej. Så att även om vi skickar dit våra politiker, så är det inte säkert att de är med högst upp där. Mm. Nej. Så det där sista hade inte jag hört talas om, men det verkar ju rimligt. Och det är ju också i sådana fall en, kan man väl säga, en indikation på att man har ett ursprung i de här hemliga sekterna då på olika sätt. För det här är ju typiskt för sekter, att man har inre och yttre krets av deltagare och medlemmar. Mm. De här mötena, de brukar hålla på i 5 dagar i alla fall. Och det är ju då bankirer och det är kungligheter, och det är också, man har ju fått in kändisar där med. Ja, det här är ju också någonting som är rätt märklig selektering av folk, kan man ju tycka. Ja. Varför ska till exempel kungligheter in i det här? Mm. Och kändisar, visst, men vad tror du själv är syftet? Eller? Ja, men syftet är ju att infiltrera så många som möjligt. Man kommer ju åt väldigt många då. Kändisar, det har vi ju sett. Vi har ju haft ett program om Hollywood. Mm. Och det är ju många Hollywood-kändisar som närvarar i Davos. Mm. Så att de får ju sina riktlinjer säkert. Hur de ska påverka oss människor. Och det gör de ju. Om man skulle vilja, lite mig som djävulens advokat här då. Bokstavligen försöka och säga någonting positivt om de här mötena då, som naturligtvis många deltagare i alla fall försöker göra, och när man försvarar det här så är det ju, det är bara fina mål och syften man har. Mm. Men kan man också tänka sig att den här kretsen som deltar är egentligen fullt legitim utifrån det syfte man då har? Alltså att det är klart att man vill sprida det så gott man kan. Det är ju fint det man vill sprida. Det är bara, jag skulle vilja säga att deras vad ska man säga, agenda, den låter ju väldigt bra. Det är precis som mycket annat när vi har pratat kommunism och sådär. Det låter väldigt bra. Mm. Men syftet och innebörden är egentligen något helt annat. För när det gäller World Economic Forum så är det ju så här att de vill ju ha till en ny världsordning. Och den världsordningen handlar ju väldigt mycket om kontroll. Total kontroll, ett totalitärt styre. Alltså one world government. Ja, alltså om man bara tänker att det här är välvilja, så är det ju någon del i befolkningen här som ändå saknar representant, känns det som. Mm. Nämligen vanliga människor. Ja. Alltså de folkvalda representanterna som åker dit väljs ju av
Klaus och hans gäng. Det är han som väljer vilka folkvalda som ska få komma dit. Ja. Det är inte så att man har ett representativt tvärsnitt av folkvalda. Eller nej, så. Nej. Och det är inte heller så att man på något sätt ger någon möjlighet att välja fritt vilka som ska få komma dit. Utan det här är ju väldigt noga genomtänkta. Ja. Och strategiskt. Får man ju gå ifrån att de här människorna då på olika sätt känner sig väldigt smickrade kanske. Mm. Ja, de är ju utvalda. Mm. Så att få ett inbjudningskort av självaste Klaus Schwab, det är nog ett privilegium. Då skulle man i många fall säkert känna sig väldigt, väldigt hedrad. Ja. Och man kanske dessutom kan förvänta sig att en del av dem får betalt. Ja. Det eller har en framtida belöning. Ja, definitivt. Det vet vi ju. Att det är mycket muter och sånt som för sig går. Så att vi skulle väl inte bli förvånade om fallet var så här. Nej. Nej. Så att gör man bara som han kanske säger eller vill, så kommer nog någon liten belöning längre fram. Ja, det är i alla fall vad många säkert hoppas på. Jag tänkte höra mer där också om de här målen, om vi tar dem. Det är väldigt, alltså de här Agenda 2030 till att börja med. Mm. Är det härifrån de kommer ursprungligen? Vet vi det? Eller? Alltså det är ju en agenda som förs av FN. Ja. Men de här organisationerna skulle jag säga hör ihop. Alla de här samarbetar ju. Sen tycker jag personligen själv att när man vet syftet för World Economic Forum, för FN och de här andra globalistorganisationerna, så skulle jag vilja säga att man kallar de här målen på olika, man använder olika namn. New World Order, Agenda 2030, Agenda 21. Men det är ju samma sak. Mm. Men den här Agenda 2030, den känner ju många till. Med de här 17 målen som man, en broschyr som man kan se hos, ja men på våran regerings hemsida och kronprinsessan Victoria har ju den här broschen på sig, Agenda 2030-broschen. Mm. Så att FN har ju säkerligen via World Economic Forum fått ut den här agendan och sen spridit den då till sina hantlangare. Det vill säga de här Young Global Leaders som har varit i Klaus Schwabs skola och skolat sig till att bli just följeslagare till honom skulle man kunna säga. World Economic Forum har väl människor som arbetar också på FN, så att de sitter på två stolar. Mm. Det är ju det han har lyckats med, Klaus Schwab. Alltså, han har ju grundat den här organisationen 1971 och sen har han, vad säger man, fostrat och utbildat människor och placerat ut dem. Och det är väldigt många. Som härifrån Sverige har vi ju Magdalena Andersson, Ulf Kristersson, Anders Borg, Fredrik Reinfeldt tror jag. Och vilka har vi mer? Det är en drös med personer som... Sossar också antagligen. Ja, Magdalena Andersson bland annat. Kommer ju från Young Global Leaders. Och sen har vi Finlands, hon för detta där, Sanna Marin. Mm. Fullständigt livsfarlig person skulle jag säga. Och även den nuvarande är ju Young Global Leader. Vad han heter. Och sen har vi ju alla de i Storbritannien. Vi hade ju Boris Johnson. Sen var det ju Liz Truss. Och efter henne kom ju han vad heter han? Rishi Sunak. Just det. Ja, också därifrån. Så varje gång någon har fått ett nytt styre så har man ju, när man blev lite insatt i vad de här World Economic Forum faktiskt gör, så var man ju nyfiken på och så här, åh gud, hoppas det blir förändring nu. Och så tittar man så här, nej, det var också en Young Global Leader. Så man måste ju ändå ge en cred för det, Klaus, för att han har ju faktiskt lyckats. Det är nästan alltid så att när det är någon som inte är Young Global Leader som ersätts, så är det med en Young Global Leader. Ja. Så att det är den ju... största häxan av dem alla är ju i alla fall Ursula von der Leyen, som är också Young Global Leader. Ja, precis, som hon är kanske den värsta.
eller bäst placerade får man säga kanske. Ja. Stefan Löfven också. Ja. Var han också Young Global Leader? Jajamän. Det här med ordet förstår. Young är möjligen inte riktigt... Old Global Leader. Old Global. Nej, men ni förstår ju allihopa varför landet ser ut som det gör. Vi har alla de här politikerna som låtsas styra oss åt olika håll och med våra viljor. Fast så är det ju inte riktigt. Nej. De verkar ju styra oss till samma mål. Anna Borg också, Vattenfalls, hon som känner... Ja, hon känner bra och hon har fortsatt att känna bra trots byte av regering och trots att man inte gillade hennes ljug om kärnkraftsverks fortsatta drift och så vidare som gjorde att man la ner dem. Man kan ju i sådana fall annars förvänta sig att det här är ju en sån som kommer få sparken och kanske att man genomför någon form av brottsundersökning, men när en sån person får sitta kvar, va? Mm. Det är då som det blir en lite aha-upplevelse när man då förstår, ja, hon är också en Young Global Leader. Ja. Hon har pass. Okej, okay. Men då är det ingenting vi kan göra åt henne. Nej, jädrar. Okej, okay, hon får sitta kvar. Ja. Det förklarar ju allting. Ja, visst är det så. Så det är ju väldigt lägligt att skaffa sig den här typen av medlemskap om det gör att man i princip kan begå vilka misstag och till och med brottsliga åtgärder som helst och ändå få sitta kvar. Vi får se hur det går i Tyskland, har man ju en liknande undersökning då som nu har resulterat i att man har ljugit en hel del på departementet där för att få som de grynen där ville, va? Just det. Och han Habeck som är ansvarig minister verkar i alla fall hittills inte ha tagit skada av den. Nej. Lögnhärvan. Nej. De men, är vana vid det. Det är ja, så mycket lögn där. Det är ingen som knappt reagerar. Man utgår ifrån att de ljuger hela tiden så att det är bara en bekräftelse. Visst är det så. Mm. Men sen när vi då fick reda på vem den här organisationen, vad det var för organisation helt enkelt. VEF. Det var ju i alla fall för min del i samband med covid. Och då det som chockerade mig, det var, man visste ju redan att Bill Gates var en idiot. Och han hör ju till den här organisationen. Nej, alla, jag ska säga, alla visste nog inte alls det. Utan nej, men jag visste att han var en idiot. Men hur visste du det? Nej, men han har ju tagit åt sig äran bland annat för det här med Microsoft. Han påstår att det är hans idé. Ja, det tror jag många utgår ifrån. Ja, men så är det ju inte. Han har ju snott den idén. Han som är den faktiska uppfinnaren fick ju cancer och blev sjuk och sådär. Han råkade få cancer, ja okej. Okay. Ja, det var ju tråkigt. Exakt. Men hur som helst, det som var chockerande då med när den här pandemin kom, det var ju faktiskt att World Economic Forum i samarbete med Bill & Melinda Gates Foundation och John Hopkins, de anordnade ju det här Event 201, vet du. John Hopkins är ett sjukhus ja, i precis. New York som exakt. Heter så. Och de här då, de anordnade ju det här Event 201 som många känner till idag. Det är ju alltså en övning utav coronapandemin. Och den hade man då alltså 6 månader innan covid kom ut till allmänheten. Just det. Och det var ju då jag började så här, va? Hur är det ens möjligt? Jag har hört att de övar på nästa WHO och de övar på nästa pandemi nu som ska komma 2026. Ja, det vi får hoppas att vi överlever den också. Ja. Men det är ju som du säger, det är i samband med pandemin som det här kommer tydligare. Ja. Och VEFs roll i det här blir på något sätt mer och mer uppenbar och ledande på något sätt. Kanske till och med beroende på att Schwab framstår som en sån otroligt uppenbar bondskurk liksom, som, ja.
Man kan inte låta bli att ändå se att här har vi någon att fokusera på. Mm. Som jag skulle vilja lite dröja mig kvar vid. Va? För det, om du tar de andra organisationerna, ja det är ju FN säger du. Men vem på FN var det som hittade på det då? Ja, det är svårt att riktigt fästa. Och även på WHO, vi har några stycken som sitter där. Men det är ingen som man kommer knappt ihåg namnet på dem. Och det känns inte som om det är de som har du styr sett deras hälsoministrar? Vi slänger in en bild på det så får ni andra också se. Mm. Så här ska man se ut när man är riktigt hälsosam. Man kan ju vända på det och säga att det är någonting som har lyckats hålla liv i de här liken. Och det är kanske möjligt att det är WHO som har lyckats få dem att överleva långt över sin egentliga expiry date. Ja. Och då ska vi tycka att det är bra, ja. Kanske. Jag vet inte. Men om man bara konstaterar att just Schwab har ju med sin personlighet. Mm. Det måste man ju ändå ge honom, att han går ju fram i rutan på ett sätt som få andra i den här rörelsen gör. Ja, alltså han är ju väldigt öppen han med det. Han syns ju. Ja. Alltså. Och, han klär sig dessutom som en bondskurk. Som gärna. En djävul. Ja, gärna. Alltså. Ja. Han har ingenting emot det. Det är just det du säger, han är så öppen med sin onda agenda. Ja, verkligen. Det är ju rätt uppseendeväckande. Ja, det är det faktiskt. Sen skrev han ju också den där boken COVID-19, The Great Reset. Ja. De ville ju ha en reset, så att säga, efter covid. Och han har skrivit en annan bok också om framtiden, hur den skulle se ut. Jag kommer inte ihåg exakt när den kom ut, men det var väl... Ja, var det 2016 eller någonting? Alltså det var i alla fall en stund som den han var ute innan vi upptäckte honom. Men väldigt många har ju konstaterat att de trender som han då pekar på, de har ju gått närmast i mål som han ville ha det. Ja. Och här finns det ju också en annan person, va? Och det är den här Yuval Noah Harari. Just det. Som då har skrivit böcker, och jag hade tänkt egentligen skulle ha dem här. För jag har ju läst två av hans böcker, och det är inte minst den här Homo Deus som kom 2016. Mm. Som också då är en framtidsvision som är en ren dystopi enligt min mening. Jag tänkte faktiskt kika, du har skrivit en del om, eller du har en hel del att säga om den här Harari. Ja, men jag har en hel del klipp som jag vill att folk ska titta på. För han har ju faktiskt väldigt mycket inflytande. Och han är också väldigt tydlig med vad han vill. Ja, men ska vi köra något sånt klipp? Ja, men det kan vi väl göra. And then the big political and economic question of the 21st century will be, what do we need humans for? Or at least, what do we need so many humans for? Do you have an answer in the book? At present, the best guess we have is keep them happy with drugs and computer games. Keep them happy with drugs and computer games. Humans are now hackable animals. You know, the whole idea that humans have, you know, this, they have this soul or spirit and they have free will and nobody knows what's happening inside me. So whatever I choose, whether in the election or whether in the supermarket, this is my free will. That's over. We have all this still myth of free will, that everything we choose is of our own free will. And this is a myth that served us well for a couple of centuries. But now it's becoming dangerous. Previously, surveillance was mainly above the skin. Now it's going under the skin. We are probably one of the last generations of Homo sapiens. Within a century or two, Earth will be dominated by entities that are more different from us than we are different from Neanderthals or from chimpanzees. Because in the coming generations, we will learn how to engineer bodies and brains and minds. This will be the main products of the economy, of the 21st century economy. Not
textiles and vehicles and weapons, but bodies and brains and minds. Now, how exactly will the future masters of the planet look like? This will be decided by the people who own the data. Those who control the data control the future, not just of humanity, but the future of life itself. Alltså det ger ju en väldigt, väldigt kall. Man får det är en sån kyla i det Harari framför, som jag också då reagerade väldigt kraftigt mot när jag läste Sapiens finns det en bok som, den kom ju tidigare och den var väldigt intressant i delar. Den här Homo Deus upplevde jag som så känslokallt skrivet. Det fanns ingen moralisk underton eller på något sätt ett försök att på något sätt ge oss möjlighet att bekämpa det här eller att det ens var meningsfullt eller på något sätt moraliskt motiverat att försöka bekämpa den här utvecklingen. Det var ju så han uttryckte det, som gjorde att jag fick en väldigt dålig känsla i magen. Ja. Nej, men han vill ju ha att vi ska ha alltså chip i hjärnan. Mm. Alltså, jag vill bara göra en liten distinktion där. För om man tar Schwab, han är ju rakt av, skulle jag säga, tydlig med att så här vill han att det ska bli. Ja. Och den vision som Harari ger, vi ska kanske, alla kanske inte har hört det rakt av, men som hans idé, eller som han tror att det kan bli, det finns egentligen bara tre möjligheter. När AI tar över så gör de antingen det genom att göra oss människor till slavar med ett litet övre skikt då, som på något sätt kan styra oss. Ja. Eller så blir vi själva någon form av AI-kompatibel organism. Ja, liksom halv-halv. Half human, half robot. Och i bästa fall så är det då så att vi lever kvar som någon form av, ska vi säga, husdjur. Ja. Inget av de scenarierna är särskilt roligt. Nej. Men det intressanta är där i alla fall att det här är ju inte särskilt roligt nödvändigtvis heller för de styrande. Alltså tar vi Global Young Leaders och gänget där och Schwab och dem. Så måste det finnas en och annan bland de här som ändå tänker att oj, det här kan ju gå åt fanders även för oss. Ja. Och det tror jag är en av de viktiga anledningarna till att Harari har anlitats och blivit så populär i det här forat. För han verkar i mitt, ni ska få höra på ett klipp också här, för det här är ett klipp som faktiskt inte alls stämmer riktigt med den här bilden som han förmedlar i flera andra klipp och liknande det som du har gjort. Ja. Utan här är det så att han säger faktiskt till exempel här att det är i praktiken knappast möjligt att hacka människor, även om Elon Musk säger det. Det här är alltså en intervju med den här The Diary of a... As you said that, you know, I started thinking a little bit about Neuralink and what Elon Musk is doing with interfacing us with computers. But then I had a secondary thought, which is if there could be two Stevens, one here and then one in the United States right now, because we're connected to the same computer interface, theoretically, I could hack Jack over there. I could hack his interface. So there could be three Stevens because I hack Jack. And then I hack you. And then there's four. And then I could eventually try and hack the entirety of the world or a country. Yeah. And there could basically be one. Once you can connect directly brains to computers, first of all, I'm not sure if it's possible. I mean, people like Elon Musk in Neuralink, they tell us it's possible. I'm still waiting for the evidence. I don't think it's impossible, but I think it's much more difficult than people assume, partly because we are very far from understanding the brain, and we are even further away from understanding the mind.
We assumed the brain somehow produces the mind, but this is just an assumption. We still don't have a working model, a working theory for how it happens. Jag vet inte varför han säger så här, för här är han liksom nästan mänsklig i det här klippet. Och han säger andra saker så här som jag också blev lite förvånad över att höra. Det han upplever som ett som stora problem med AI då, det är ju att vi kommer inte få tid på oss att genomföra det här stora språnget som AI faktiskt innebär. Vi behöver mer tid. Vi har i alla större industriella språng tidigare så har vi fått tillräckligt mycket tid för att vaggas in. Ja, för att anpassa oss. Människan är anpassningsbar. Vi är otroligt anpassningsbara. Men det här går för snabbt. Och det andra som han då invänder, för han invänder här mot många av dem som då är mycket mer, ska vi säga, men det kommer gå bra. Och det tycker jag ändå är sympatiskt här nu. För jag, dels så håller jag med honom helt och hållet. Jag tror inte alls att det här kommer gå bra. Men det är också så att han gör en annan invändning som är väldigt valid. Och det är det att även i de här tidigare fallen där vi har haft stora omvälvande förändringar, industriella revolutioner och så vidare. Så har man inte vetat exakt hur man ska göra. Det har blivit lite så här, ja vi provar. Och det kan bli rätt eller det kan bli hemskt fel. Och det är alltid otroligt många människor som har hamnat i kläm. Mm. Och det har blivit stora och svåra omvälvningar för mänskligheten även i tidigare fall. Så även om vi bara utgår ifrån att det här är ungefär som när ångmaskinen kom, ungefär som en del säger. Ja, men även om det är så kommer det bli väldigt, väldigt jobbigt. Va? Ja. Mm. Och sen är det en annan grej han säger om jobben som jag tycker är viktigt. Ja, vad säger han då? Nej, men det är ju då att han i det här programmet i alla fall så försöker han ju säga någonting som låter lite positivt. För han, vad den här svarta intervjuaren säger, det vet jag inte exakt, men han säger någonting stil med, men ja då, du säger att det kommer bli jobb, men det kräver att vi verkligen hela tiden omskolar oss. Mm. Okej, men jag kommer aldrig kunna omskola mig lika snabbt som AI. Nej. Så vad kommer jag få för jobb då? Ja. Och det är en oerhört bra fråga som Harari får här. Och han kan ju inte svara på den. Nej. Vad han svarar är egentligen, ja jag vet inte. Jag vet inte vad det kommer vad bli för jobb. Vad du ska jobba med. Jag vet inte vad du ska jobba med, lille vän. Men det är så här också att, och då ger han exempel på att AI är dålig på motoriska förmågor och sociala förmågor. Ja. Och så ger han exempel på att sköterskor som till exempel är duktiga på att lägga förband på ett barns arm som har brutits eller något sådär. Det kan ju inte AI göra lika bra. Mm. Ännu, lägger han till sen. För det kan de inte ännu. One of the outstanding questions that I have and one of the sort of observations I've had is people like Sam Altman, the founder of OpenAI that made ChatGPT, started working on universal basic income products like WorldCoin. Yeah. And I thought, do you know what? That's curious that the people that are at the very forefront of this AI revolution are now trying to solve the second problem they see coming, which is people not having jobs, essentially. Is that, do you think that's, because, you know, I've spoken a lot this year on stages, and this is one of the questions I always get asked is the implications of AI on the, and jobs as we know it in the workforce. Mm-hmm. Is it realistic to believe that most jobs will disappear as we know them today? I think many jobs, maybe most jobs, will disappear, but new jobs will emerge. You know, most jobs that people do today didn't exist 200 years ago. Mm-hmm. Like this. Like this, like doing a podcast. And there will be new jobs. The really big problem will be how to retrain people. It demands a lot of financial support, also psychological support for people to kind of relearn, retrain, reinvent themselves, and doing it not just once, but repeatedly throughout their career, throughout their lives. The AI revolution will not be a single watershed event. Like you have the big AI revolution in 2030, you lose
60% of jobs, you create lots of new jobs, you have 10 difficult years, everybody adjusting, adapting, reskilling, whatever, and then everything settles down to a new equilibrium. It won't be like that. AI is nowhere near its full potential. So you'll have a lot of changes by 2030, even more changes by 2040, even more changes by 2050. You will have new jobs, but the new jobs too will change and disappear. What new jobs? So, in a world where intelligence is disrupted, what jobs are left? Because you say you're going to retrain me. I'm like, I'm not going to be able to keep up with an AI that's retraining every second. And I'm not sure. I mean, some of the answers might be counterintuitive. That at least at present, we see that AI is extremely good at automating jobs that only require cognitive skills. But they are not good at jobs that require motor skills and social skills. So if you think about, say, doctors and nurses, so at least those types of doctors who are only doing cognitive work, they read articles, they get your medical results, all kinds of tests and whatever. They diagnose your disease and they decide on a course of treatment. This is purely cognitive work. This is the easiest thing to automate. But if you think about a nurse that has to replace a bandage to a crying child, this is much more difficult to automate. You don't think that's possible to automate? I think it is possible, but not now. Men det är ju det här som AI då ganska säkert kommer kunna hjälpa till att bygga robotar som då på olika sätt snart kan göra även det. Mm. Då har vi det motoriska löst och det sociala, det har faktiskt Harari i sin bok själv konstaterat att jo, men det finns fantastiska möjligheter att utforma AI så att de blir mycket mer sociala än vi själva. Ja. Det vill säga, jag kanske inte är allra bäst på att alltid hantera min relation med andra människor. Men en AI vet att här är Petra, henne ska man vara sån här mot. Här är Arne, här är någon annan. Och AI vet exakt vad de personerna gillar. Ja. Och anpassar sig efter det. Mm. Och det betyder att både Petra och Arne gillar mig fantastiskt om jag då är en AI. Ja. För jag gör ju alltid rätt. Ja. Medan det kan man vara ganska säker på att det gör jag inte innan jag har fått då AI-hjälp. Så att jag vet inte riktigt vad Harari själv då inbillar sig annat än vad han själv skriver i sin bok 2016. Det vill säga, vi har faktiskt ingen funktion. De här jobben kommer komma, säger han. Nej. Men det är ju bara temporärt. Och då är det så att vad World Economic Forum och de här håller på med. Ja. Det är ju att omskola oss till att bli vegetables egentligen. Ja. Det är det de håller på med. Ja. Det är ju mycket som går i riktning med deras mål. Vi har fått sprutor för att bli vegetables kanske. Ja. I värsta fall. Kan det vara så? Ja. Så kan det vara. Vi har fått lära oss hur man ska bli vegetables rent allmänt socialt för att lydnad är nummer ett. Ja. Och den som inte gör det får de här sociala poängen som man har i Kina. Social credit score, det kommer man ha här också. Och har vi inte lärt oss innan så kommer vi lära oss då. Ja. Det är också ett sätt att lära sig. Medborgarlön är en väldigt viktig del i konceptet. Ja, och det känns som att medborgarlön, det är, vi har säkert en del i befolkningen som skulle tycka att det låter bra. Jag tänker den här kommande generationen som bara sitter och gamar. Ja. Alltså, får du tillräckligt med pengar i månaden för att slippa jobba och bara gamea. Ja. Vill du eller vill du inte det? Ja, precis. Och då måste du ta dina sprutor årligen. Ja, det behöver jag inte säga nu, men om man går med på det, det och sen börjar med att man kör det här några månader och det är ju beroendeframkallande på alla sätt och vis. Ja. Och så säger man att för att fortsätta att få den här så måste du ju naturligtvis ta din spruta nu, har du glömt det? Ja. Ja, det kanske man har glömt. Och så sitter de där och gamar och glömmer det ytterligare då några veckor. Och då
plötsligt tar, då är det någon som drar ut sladden. Tror 17 att de kommer att ta sina sprutor. Han springer och tar sprutan, ja, de här personerna. För att kunna få fortsätta. Ja. Mm. Så att, och det är dit vi går. Man håller ju på att ta fram någon sån här digital plånbok. Mm. Och så är det ju hälsopass och såna här saker. Så att man ska veta allt, ja, om dig och mig och alla andra. Och sen, ja, att man då blir av med sina rättigheter. Om man till exempel har pratat skit om sittande, de som bestämmer. Om man har sagt någonting dumt om dem. Ja, men då blir du av med dina sociala krediter. Då blir du röd. Då måste du jobba upp det så du är grön igen. För annars kanske inte du får åka buss eller, du vet, hämta ut din flygbiljett eller sådär. Ännu mindre att åka bil naturligtvis eller äta oxfilén. Jag tror ju att det var det här med elbilarna. Mm. Jag tror att, för att man måste ju ändå säga att när elbilarna kom så de var ju inte anpassade för vårt klimat. Vi har ju haft hur mycket problem som helst med elbilar. Mm. Så att det känns ändå som att de liksom rusade ut den här idén. För att det hörde på något sätt ihop. Jag tror att det hör ihop med både covid, 5G, elbilar. Alla skulle vaccinera sig. Det är liksom, du vet, du är väldigt kontrollerad om du sitter i en elbil. Mm. Det är bara, det är som att sitta i en mikrovågsugn. Kan man säga. Mm. Faktiskt. Ja, med en data. Liksom. Och ganska lätt att kortsluta, säkert att hacka. Och framförallt stanna. Ja, alltså, ja. Den här zonen får du inte åka i. Ja, absolut. Jag tycker man ser överallt att de håller på och gräver i gatorna. Mm. De blir ju aldrig klara. Det är alltid uppröjt. Jag undrar, vad är det de gräver ner? Är det sån här zon, du vet, stoppzoner? Jag vet inte. Men ja, jag ska kunna tänka mig. Man ska inte utesluta det, tror jag. Och jag är helt övertygad om att du har rätt i att när vi får både en restriktion i vårt kreditkort eller kreditarmband eller vad det nu kan vara, där vi sitter kanske inne i skallen på oss någonstans till slut, som säger att vi inte får köpa det, men inte heller från en butik som är någon annanstans än i vår. Det är ju ett fantastiskt sätt att hålla oss begränsade. Vi får bara en viss mängd föda från en viss mängd, från en viss butik eller inom en viss zon. Mm. Det gör ju att vi inte kan göra mer än dagsutflykter. Mm. Så har vi dessutom restriktioner på färdmedel, så blir det ännu svårare. Ja. De här smart cities som, jag vet inte om du tittar på Stop World Control. Ja, men den har jag nog sett. För det rekommenderar många att göra som orkar. För det är klart att det här är dystopier hela tiden. Dystopier som jag tycker är så pass väl underbyggda. Så att det är alltid mycket svårt att hitta argument varför det här. Det är bara en fråga om hur lång tid det tar, snarare än att man kan säga att det här är ju fantasier. En del avfärdar det så. Mm. Men jag har mycket svårt att göra det. Jag tror att de flesta som verkligen är öppna för att ta emot den här informationen har svårt att se hur man ska göra någonting åt det. Mm. Och där försöker då, bara som en parentes, där försöker då på World Stop Control misstänka, har väl fått kanske den kritiken att vi måste kunna avsluta med något positivt. Och då blir det liksom 5 minuter med en massa leende barn som säger, vi säger nej till det här. Ja, men ja, okej, vi säger nej. Ja. Det är ju trevligt, men jag tror att det är väldigt svårt. Mm. Och som du säger, va, de här gamers. Och för den delen knarkare. Alla, de får väl göra vad de vill, ja, med pengarna. Vill ni ha det så gör ni det. Vi, liksom, det är en fri värld. Mm. Men vad som händer när man väl har gjort sig till det här kontrollobjektet som inte... Man har ju ingen förhandlingskapacitet kvar överhuvudtaget. Nej. Då är man överflödig. Ja. Och som jag ser det då så är ju... Det här med, till exempel som du säger, man kör ut det här med elbilar som koncept långt innan det egentligen är färdigt. Ja. För visst sker det en utveckling som den kommer till slut att göra de här elbilarna sannolikt så bra så att de är fullkomligt... Vi kommer kunna ha dem när det är minusgrader. Vi kommer säkert kunna ha dem, de som har råd av oss att ha dem, för de kommer vara dyra sannolikt. Men
det är ju ändå så att det kommer gå. Ja. Men att man kör ut dem så tidigt som du säger, det är ju också ett sätt att pröva hur lydiga vi är. Ja. Hur bra den här indoktrineringen fungerar. Ja. Och att den gör det, det ser man. Det finns också, jag kommer inte ihåg vem det är som har, för det här är ett gammalt koncept att man har kunnat konstatera att om du bara får 10% av en befolkning någonstans där att acceptera en tanke och bli spridare för den tanken, då slår den gärna rot. Då kan den så att säga få resten av befolkningen som är, ska vi säga, mottagare och egentligen bara kör på det som då låter som om majoriteten tycker och sådär. Mm. Då köper man det här. Ja, men sen har vi alla de här kändisarna. Alltså. Det är alla influenser. Det räcker med att någon fotar sig med en Tesla. Bara, wow, det här är min nya bil. Mm. Ja, men okej, okay, då vill alla ha den bilen. Och det är det de här är då. De här Young Global Leaders. De är sändare. De är sändare. Ja. De är högst motiverade sändare. För de får ju alla de här fördelarna av det här. Exakt. Och en klapp på axeln av Schwab är sannolikt värd en hel del. Bonus. För väldigt många. Men om du då så att säga får en situation där då de här människorna som då har köpt det här konceptet sitter och gamar hela dagarna, har medborgarlön, är vegetables i själva verket då, va? Grönsaker. Ja. Hur länge måste man behöva dem då? Jo, man behöver ju de här så länge som vi har en produktionsapparat som är uppbyggd för att tillfredsställa efterfrågan från väldigt många människor. Ja. Vi har ett antal bostäder, vi har ett antal bilar och transportmedel och samfärdsel och allt möjligt. Alltihopa det här är uppbyggt för en viss mängd människor runt omkring. Ja. Men det här kan ju gradvis ställas om i takt med att då tillräckligt många får tillräckligt många sprutor och dör av, eller hur man nu gör. Och du kan få ner antalet grönsaker, för de är egentligen inte någonting annat än en konsumtions, del av en konsumtionskedja. Det är det vi ska göra. Det är det enda man egentligen uppfyller som någon slags meningsfull del i systemet. Ja. Då har vi ju verkligen spelat ut vår roll, precis som Yuval Harari då säger. Och jag tycker inte det, alltså det är inte någonting som han i den meningen har fel i. Jag är bara lite misstänksam när han då byter fokus på det här sättet som han gör i just den här intervjun. För jag har inte hört honom göra det tidigare. Nej. Men jag skulle inte säga, det är lite som att han är en sån här, vad ska vi kalla det för? Om han är en välfungerande person med Asperger eller liknande. Han ger mig en känsla av att han egentligen inte har känslor. Va? Han har egentligen inte empati. Som för andra människor. Ja, för överhuvudtaget kanske. Men han är inte nödvändigtvis elak. Utan han säger bara som det är. Och det stora problemet för just sådana som Klaus Schwab och dem, som jag ändå skulle säga att de har både empati och möjligheter att styra och veta att det här är ondska. Ja. Men de vill det onda. Det är bara det att de har ett problem, för de vill inte att det onda ska drabba dem själva. Nej. Och då behöver de sådana som Harari som hjälper dem att hålla tillbaka det här. Så att, för den här utvecklingen som Harari säger, AI, det är ju ett steg som nu, det går ju, finns ingen återvändo. Nej. Hur ska man klara sig undan, även om man är där uppe på toppen? Ja. Sen känner jag så här, om de var så snabba på att få ut elbilarna, då kommer de ju kanske vara jättesnabba på att få ut de här AI-robotarna. Kanske de får någon snedtändning och börjar vifta och veva och skjuta. Man har ingen aning egentligen. Nej. Det känns ju lite nu faktiskt, skulle jag vilja säga, som att de går också all in. Ja. För de har ju fått ögonen på sig. Jo, det är många som vet vilka de här är nu och som är nyfikna på att ta reda på mer. Och då är det klart att då kanske de gasar lite mer helt enkelt. Eller vad säger du? Jo, jag sitter och skulle hitta någonting annat här som jag försökte leta efter. Jag tänkte att du kunde
kanske hålla låda så länge. Det var ungefär det jag hoppades. Ja, men jag hade tänkt glida in på de här 17 målen. Ja, men gör det. Tycker du att jag ska göra det? Ja, men varsågod. Ja. Det är jättebra. Okej. Nej, men det är ju så här att den här agendan då, den har ju innehåller 17 mål. Och de har man ju alltså skickat ut till alla sina Young Global Leaders och säkert även icke Young Global Leaders. Men de här målen, det är ju alltså för att få en hållbar utveckling. Frågan är ju då hur hållbar utvecklingen egentligen är. De här målen togs ju fram 2015 om jag inte minns fel nu. Så är det ju nästan halvtid. För man ska ju bli klar till 2030. Ja, det är ju ganska kort tid. Ja. Om man vill ändå säga. Ja, det är det. Men vi ser ju alla de här bondeprotesterna och sånt där. Man vill ju avskaffa jordbruk och sånt där. Mm. Bill Gates är ju till exempel största jordbruksmarksägare i USA nu. Man skyller också väldigt mycket på klimatet. Det är skrämseltaktik de här använder sig av för att nå sina mål, så att säga. Hur långt har vi kommit med de här målen? Om vi har till exempel... Avskaffa all fattigdom. Ja. Ja, det låter ju faktiskt jättebra. Det är väl ingen som vill vara fattig, eller? Nej, det tror jag inte. Men är det då liksom att alla ska vara mer jämlika? Är det det de menar? Alltså är det... Ja, det här är ju intressant därför att det var ju bara här i veckan som en svensk kvinna som jag inte kommer ihåg namnet på, men hon är en av topparna i Världsbanken som kom till Stockholm på besök och klagade just på att man inte längre har en positiv utveckling när det gäller just det här målet. Ja. Det går åt fel håll nu. Vi får alltså en ökad fattigdom, särskilt då i de här fattigaste länderna. Mm. Och det här beror ju, även om hon då är företrädare, hon är inte rätt person kanske och riktigt hittar rätt orsak. Men hon nämner ju det faktum att de här är väldigt skuldsatta och att den höga räntan, nu är det inte så att väldigt skuldsatta i de här länderna betyder ju inte nödvändigtvis att de har samma skuldnivå i förhållande till BNP. Men det betyder att de har otroligt tung räntebörda, för de betalar nämligen mycket högre räntor på sina lån. Och det är ju alldeles fel väg att gå att tro att man får hjälp av Världsbanken. För det är egentligen bara som att skicka knarklangaren att ge ännu mer knark till den som redan är beroende. Det är det som Världsbanken gör möjligt genom att man då gör överbyggnadslån som då gör det möjligt för de här västbankerna att ge ännu mer lån och få betalt. Så att Världsbanken faciliterar i själva verket västvärldens banker. Och det här är ett jätteproblem. Men det är ju ingenting som World Economic Forum tar upp. Nej, och sen kände jag lite så här att hade man velat råda bot på världens fattigdom, då hade man nog redan sett till att de hade rent vatten i Afrika och alltihopa det här. Mm. Man hade ju faktiskt råd att trippelvaccinera en hel värld. Det finns väl fler mål här som jag... Ja, det där var ju... Vi har mål 2. Då låter det så här. Avskaffa hunger. Uppnå tryggad livsmedelsförsörjning. Och förbättrad nutrition. Samt främja ett hållbart jordbruk. Men tycker du att man främjar ett hållbart jordbruk när man ser alla de här bondeprotesterna? Och det som då var det första landet och riktigt drabbas av detta var ju Ceylon, eller alltså Sri Lanka. Som följde just de här, vad kallar man det för, hubs. Ja, i alla fall, det var motsatsen till vad de försökte uppnå till som de faktiskt uppnådde. Ja. Och det är ju väldigt uppenbart att många av de här målen aldrig kommer att uppnås när man gör som man gör. För man tar alltså bort konstgödsel. Ja. Och konstgödsel... Hur mycket vi än kan tycka att det är fel, vilket man möjligen kan göra om man har någon slags ekonomisk reserv som man kan betala för livsmedel som är producerade på något annat sätt. Ja. Så är det ändå så att det är de som har gjort det möjligt att livnära den befolkning vi har i världen.
Utan de här så halveras i praktiken skördarna. Mm. Det är en halvering av världsbefolkningen bara genom att avskaffa konstgödsel. Mm. Och det står ju inte här liksom, i det här, va? Förbättrad nutrition. Men det är alltså det man det är ju det här, den här metoden som man använder. Målen är det ju inte fel på. Nej. Att avskaffa. Alla de här målen låter ju nästan allihopa, men det är ju tror det alla Young Global Leaders tycker ju så här, gud vilken fantastisk agenda. Men man talar inte om på vilket sätt man ska göra i de här målen, utan de här målen, de stadfäster man då att det här måste vi göra, och sen visar det sig att det är på det här sättet vi ska göra. Det är ju det som är det kontroversiella och som man egentligen borde diskutera mest. Men du såg ju hur de lurade i barnen i Södertälje insekter i skolmaten. Ja, och det där är ju insekter som sagt var. Ja, vi har ju, man öppnar ju stora insektsfarmar. Vi har ju en jättestor i Orsa. Mm. Och jag ser du har ju också skrivit det där om ketin, va? Jag tycker det liknar lite grann den här rådgivningen kring att man ska vaccinera gravida. För det är så självklart att man inte ska, va? Så att där även vi som lekmän kan konstatera att okej, vaccin är till för att stötta bort främmande kroppar. Barn är främmande kroppar eller foster är främmande kroppar. Ja. Så det är inte bra. Så det är därför man aldrig har gjort det tidigare i historien. Och därför ska man inte göra det nu heller. Här är samma sak. Nästan inga däggdjur, så vitt jag vet, äter insekter frivilligt. Nej. En hund kan göra det när den är valp och smaka på en spindel eller sådär, och så konstaterar han efter ett tag att det där var inte så jävla gott, va? Nej. Och varför då? Jo, därför att det finns giftiga ämnen. Ja. Det här ketin, va? Vi kan inte bryta ner det heller. Nej. Och det är därför som vi inte har ätit insekter och inte heller ska börja med det. Nej. Men då om vi återgår till målet, uppnå tryggad livsmedelsförsörjning och förbättrad nutrition. Kan vi säga det här med insekter som de har gått all in på nu? Mm. Det är ett sätt att då hävda att jo, men kan vi bara äta insekter så klarar vi oss ju utan all den här jordbruksmarken. Ja. Och men, utan konstgödsel. Mm. Så det är ett sätt att få jag kan det säga att gå ihop. Se upp alla ni när ni är i djuraffärer och köper mat till era djur. För ofta bjuder de ju på godis och sådär. Mm. Det gör de i alla fall när jag kommer med mina tre hundar. Och då brukar jag alltid få säga det. Att jag vill inte att ni ger insekter. Och då brukar de faktiskt gå och byta. Så att så man vet att det är kanske det de har blivit tillsagda att ja, det kan vara i bra första veta. Hand. Vi kommer in på det sen också. Jag ska säga det, vi har ett program som kommer efter det här. Som kommer handla om globalistklubbens makt inom företagen, och World Forum, Economic Forum har ju en roll även där. Mm. Men det finns ju företag som sysselsätter sig med det här också. Mm, visst är så. Att, vi, follow the money. Som verkar vara ganska centrala i det här nätet. Ja, men visst är det så. Men du, man kan ju bara säga det också att 2021 så blev ju mjölmaskar godkända som mat i EU. Mm. Är du sugen på det? Nej, jag vet inte om hur blir man det liksom. Ja, mjölmaskar. Nu fick jag ett sug efter mjölmaskar. Ja, jag såg faktiskt att Gröna Lund var det förra året, eller om det var året innan. Men de började med såna här larver i chili och liksom. Mm. Ja. Så att se upp där ute med vad det är ni äter. De proppar i allt möjligt faktiskt, i alla möjliga konstgjorda saker som känns väldigt onaturligt. Mm. Och om vi ska se bakom bara varför man då gör de här sakerna. Det är det som är det viktiga. World Economic Forum har ett antal bidragsgivare. Det är alltså så att man får betala för en plats vid bordet, och de som då får de bästa platserna, de betalar över en halv miljon dollar. Per år då? Per år. Ja. Och dit hör
Ni kan kika på den här. Det är från den här killen, han heter Ian Carroll, som då har gjort en lång stream om det här som jag har lyssnat på, som jag tycker är jätteintressant och bra. Men ni kan få den här bilden redan nu. Vi ska titta på den mer då i nästa program. Men det är i alla fall så att ibland de här bäst betalda och VIP-stolarna så har ju både AstraZeneca, Ericsson och vem var det mer? Det var ytterligare något svenskt företag där. Ja, halv svensk, va? Var det ABB? ABB, ja, precis. Så att de betalar ju för stolar här. Och då måste man fråga sig varför? Ja. Är det för att de vill hjälpa mänskligheten att lära sig äta insekter? Nej, jag det är tror, inte det första. Nej, jag tror att man vill ändå tillhöra det här, du vet, högst upp av de här 7 graderna, eller vad man ska säga. För då är man ju i alla fall med och vet vad som kommer att hända. Ja, och det är därmed också sannolikt att om nu World Economic Forum får dessa faktiskt enorma belopp. Mm. För det är många medlemmar som betalar det här. Och sen kan man betala en lägre avgift och få lite sämre stolar. Få informationen lite längre senare på olika sätt. Yeah. Men varför, alltså om World Economic får det här från de här, så är det ju så att man ger någonting tillbaka. Yeah. Och det är inte välgörenhet, utan det här är någonting som företagen tjänar på naturligtvis. Mm. Man vill genomföra saker som företag tjänar på. Ja. Bill Gates och Bill och Melinda Gates Foundation, de är också, har också en plats vid det här bordet. Ja. BlackRock har också en plats. De tjänar på det här bland annat genom den policyn som då innebär att man avvecklar jordbruksmark. Ja. Så det är inte konstigt. Köp upp alla gårdar. Så, nu gör ni som vi säger så blir det jättebra. Så, eller snarare om vi då, om vi går in och köper de här stolarna i World Economic Forum istället, ja, och konstaterar att vi vänder på det här nu, det kanske vore en policy. Men då krävs det att vi har lite mer pengar. Ja. Om vi hittar på att vi också har en riksbank som vi kan trycka upp pengar, då får vi ju möjlighet. Ja. Så det är så vi kanske ska börja. Ja. Visst är det så? Jag bara skojar. Men poängen är den att det är så de själva gör. Mm. Det är de som har den här riksbanken bakom sig. Det är de som har centralbanken som trycker upp de här pengarna. Det är de som sitter på de här stolarna och det är de som får sina intressen tillgodosedda. De här målen, de är till för att tillgodose dessa företags vinstintjäning helt enkelt. Ja. Det är ingenting annat. Men sen är det ju många av småföretagen, det märker man ju här i landet, som har fått riktlinjer. Att de ska bli mer klimatsmarta och det ska skickas brev klimatsmart och det ska hämtas brev klimatsmart och lunchen ska vara klimatsmart. Man håller på med det här. Mm. Och alla företagsbilar ska vara klimatsmarta. Det är ju också ett sätt att begränsa konkurrensen, därför att småföretagen får det ju jobbigt med all den här byråkratin. Och att försöka göra rätt också, annars får man ju böter på olika sätt. Och så. Och de stora företagen kan det här. Mm. Så för dem är det här, det är bara bra att man genomför det här. Mm. För det rensar bort konkurrensen underifrån. Ja. Ja. Och sen har det blivit, när då företag ska knyta avtal med andra företag, då är det nästan det hänger på. Skitsamma vad det här företaget gör. Har du de här avtalen då? Kör du det här klimatsmarta konceptet? För att annars kan inte vi knyta avtal med dig. Nej. Det kan nämligen bli skriverier då. Om jag gör det. Eller? Exakt. Det är ju så där man har låst upp människor. Så är det. Men du ville höra ett mål till. Ja, vi kanske inte ska ta alla målen. Eller ska vi göra nej, det? Nej, jag kommer inte gå igenom alla 17. Jag tänkte det. Nej, Magnus, det har inte jag tid med. Nej, det är bra. Nej. Men om vi tar då säkerställa hälsosamma liv och främja välbefinnande för alla i alla åldrar. Ja, jag tycker det låter rätt bra. Men nu när vi är då halvtid. Det låter lite som kärleksmanifestationen tycker jag. Här. Ja, men nu när vi nu är halvvägs så känner jag, varför har vi den här höga siffran på psykisk ohälsa till exempel? Mm. Borde inte den ha vänt nu om man har haft det här målet?
Ja, med tanke på att World Economic Forum har funnits i över 50 år så borde ju världen ha blivit jättegod och fin. Allting, alla de här sakerna borde ju liksom gå till rätt håll. Ja. Och det är ju ingen som gör det. Nej. Nu är det ju värre än någonsin. Ja. Vi har jättehöga siffror på psykisk ohälsa. Vi har det här könsdysfori. Mm. Det har liksom blivit en jättegrej. Mm. Då går det ju inte åt rätt håll. Nej. Och, men tror du att människor ser det? Som tar del av den här agendan? Jag tror att de har lika svårt att se det som... du vet, jag tog ju upp i min senaste ledare bara som ett typiskt sånt här psykologiskt experiment. Att om du är utvald till en grupp utan att veta att alla andra är införstådda med att du kommer att utsättas för en grupptryck. Så alla andra som då är med vet att de ska peka på den, ska vi säga, den lilla bananen istället för den stora när man frågar vilken är störst. Och så pekar de på den lilla bananen och du sitter där som ett fån och undrar, vad, är de inte kloka? Det är ju den där som är den stora bananen. Men alla pekar på den lilla. Och så nästa gång så pekar alla på, nu ska de peka på den röda gubben. De pekar på den gröna gubben allihopa. Du börjar undra liksom, till slut så är det så att de allra flesta följer med gruppen. Mm. Och när de ser då, ja nu pekar alla på den långa gubben. Men herregud, har jag så fel igen? jag pekar som dem. och det är ju det som är problemet då, att när man gör det, då följer man inte sitt eget omdöme längre. Man är alltså helt duperad. Mm. Och det är det jag tror att man kan säga att väldigt många människor är. Mm. Ja, du har rätt förmodligen. Sen vill man ju också göra städer och mänskliga bosättningar inkluderade säkra, motståndskraftiga och hållbara. Ja. Och det är också en sån här grej som, det låter ju jättebra. Vem vill inte ha det? Men då undrar man ju, är det de här 15 minuters cities. Är det det? Ja. Jag läste faktiskt på World Economic Forum. De har ju något projekt här i Sverige. Jag minns inte vad det heter. Men det handlar om att bygga en typ stadsdel fylld med lägenheter och det var butiker och annat. Men där man också planterar in typ skog i... Var ska du nu då? Men kan du inte... Nej, jag kan inte koncentrera. Ja, det är du inte. Men man ska alltså plantera in skog i det här lägenhetsområdet. Jag såg på ritningarna att det var balkonger täckta med skog. Är det att vi inte ska få besöka vanlig skog? Så att vi ska nöja oss med att vara i det här området. Så jag köpte en lägenhet i skogen, fast det inte är skogen. Mm. Fejkskogen. Mm. Ja, men alltså man vill ju samla folk på så små ytor som möjligt därför att det är lättare att kontrollera oss. Och dessutom så är det så att vi är i, ska vi säga, i ett väldigt stort, en stor stad jämfört med en liten by. Mm. Så är vi också mer anonyma och oskyddade för kontroll uppifrån därför att vi är... Helt enkelt, vi blir faktiskt mer ensamma när vi är i en stor mängd människor och har få egna och bra kontakter. Mm. Och det är också därför som man inte vill eller tycker om familjenheten. Den vill man ju bryta ner. Den försöker man också ge sig på. Ja. Ja, det har man ju hållit på med länge. Ja. Jag kan säga så här, hade vi hållit ihop kärnfamiljerna i landet, då hade det sett väldigt annorlunda ut. Det hade, tror jag också. Och som sagt var det att man inte gillar landsbygden är en del av det här. Mm. Men som sagt var, nu försöker man då göra någonting som då kan låta bra, som att man försöker efterhärma landsbygden när man har de här hållbara småstäderna. Ja. Men det är ju inte så, utan det är alltså så att man för ihop människor i så stora enheter som möjligt och sen tar man bort det som är bra med den stora staden. Ja.
Det vill säga att du ändå har kluster som är tillräckligt stora för att det ska uppstå nya idéer. Mm. Vi har ju till exempel Kista i Stockholm som ett sånt där kluster, framgångsrikt kluster inom IT. Det kräver en rätt stor population för att du ska liksom få igång såna här. Ja. Och det är det som är bra med stora städer. Det finns också andra saker naturligtvis, som en färgstark och intressant stadskärna där man vill umgås och träffa nya människor och se nya upplevelser och alltihopa det där. Det är det som är storstadens stora attraktion. Det skapas arbetstillfällen som absolut inte går att skapa i mindre samhällen. Och där varje land har så att säga sin egen hierarki där. I Sverige är det ju vissa jobb som bara får möjlighet att utvecklas till en så stor ska vi säga, efterfrågan så att du får jobb som bara finns då i Stockholm. Sen finns det några som du kan ha i Göteborg och Malmö. Så finns det under dem då vissa städer som kan ha en viss typ av jobb under dem och så vidare. Den här hierarkin gör ju att vi har möjligheter att specialisera oss och ta vara på begåvningar på ett sätt som en marknadsekonomi behöver det här. Är det marknadsdrivet så måste vi ha det på det här sättet. Mm. Men nackdelen med de stora städerna, det är den man vill behålla. Mm. Den där vi alienerar oss från andra människor, där vi blir ensamma. Och där vi lever, kan vi säga, tyvärr ett ganska fattigt liv, väldigt många av oss som bor i stora städer. Vi är singlar, vi har inga barn, vi har ingen partners. Vi lever långt ifrån våra föräldrar hem och så vidare. Ja. Det här är ju jättesorgliga människoöden i många fall. Och där man då kan känna en sentimental nostalgi. Längtan efter den här tiden som var där man hade den där sammanhållningen på bygden och sådär. Jag tycker att man ska få möjlighet till både och välja själv i den möjligheten. Alltså är det i första hand så att du drivs av en lust efter att utveckla din karriär och få liksom den här drivkraften att ditt intellekt, nyfikenhet att se vad du kan upptäcka och sådär. Ja, men då är det ju det, sen kanske du mycket väl skulle hellre vilja bo tillsammans med liksom, din släkt och allt upp det där. Ja. Och det kanske du är mer nöjd med att ha de här kontakterna. Ja, men då ska du väl kunna få göra det. Man behöver inte ha en enorm ekonomisk ersättning i sådana fall. Nej. Men det de försöker göra här, det är det sämsta av alla världar. Ja. Jag håller med dig. Jag har två mål till som jag tänkte att jag ändå kunde ta. Du får köra dem. Mm. Och då är det mål 14. Bevara och nyttja haven och de marina resurserna på ett hållbart sätt för en hållbar utveckling. Men hur har det då gått? Jag som brukar fiska varje sommar. Jag älskar att fiska. Vart är fisken? Jag skulle vilja börja och fråga det. Ja, det är jag alltid frågar. Jag tycker inte så roligt att fiska för jag får liksom ingen fisk. Men det har jag aldrig fått. Nej, men det, jag kan säga att det är glesare än vad det brukar. Ja. Vissa sjöar, vissa hav, där är liksom, ja, jag vet inte, fisken har försvunnit helt enkelt. På platser där det har funnits mycket fisk tidigare. Jag tycker det här låter som ett sånt där mål som ska förena då alla som har ett genuint intresse för att försvara miljön. Ja. Miljöer, landsbygden, skogen, havet, alltihopa det där som nästan alla tycker är världen som vi vill försvara, men där vi inte räknas som tillräckligt moraliskt motiverade om vi inte går med i Miljöpartiet och likställer klimatmål med miljömål. Ja. Det är först då vi verkligen kan hålla hakan högt och på något sätt då känna att vi verkligen gör att vi gör det vi säger. Ja. Det är så vi ska tänka. Och de vill låta som att de är den här typen av organisation som minsann
också vill värna miljön. Ja. Men det är samma människor som då vill ställa ut hundratusentals jättelika vindkrafttorn i havet. Ja. Där man både slår sönder fiske och fågelliv. Ja. Så, hur går det ihop? Nej, men det gör ju inte det. Men det är ju återigen när man inte då ser i samma aktstycke som du ser de här tjusiga kärleksmanifestationsmålen. Ja. Där har du då inte hur det ska gå till med. Och då kan vi ju alla tro på dem så länge som vi inte ser hur det ska gå till. Exakt. Du, sista målet, eller det är sista som jag har i alla fall, annars är det ju totalt 17. Okay. Men mål 15, det är skydda, återställa och uppmuntra till hållbar användning av ekosystemen på land. Hantera skogen hållbart, bekämpa ökenspridning, stoppa och återställa landdegradering. Och förlusten stoppa, av biologisk mångfald. Ja, och stoppa mångfald. Förlusten av biologisk mångfald. Mm. Men då måste jag ändå fråga om det var därför som Bill Gates hade en plan på att hugga ner 70 miljoner tunnlandträd för att bekämpa global uppvärmning. Vad säger du om det, Magnus? Ja, nej, jag tror att det här målet är väl lite grann samma som jag sa förra. Mm. Men det är också rätt mycket av en rökridå för det man håller på med. Nämligen att göra äganderätten av skogen till, man urholkar den på alla sätt genom de här som då egentligen gör naturen till ett museum som ingen då ska få på något sätt leva på. Det är ett sätt att föra över människor från landsbygden till staden. Ja. Det är också en möjlighet naturligtvis som yppar sig för de här delägarna eller de här medlemmarna i Economic Forum, de i alla fall i med grad 7 då, eller de som betalar bäst. Att så småningom norpa åt sig då den här billiga marken och när man då väl har gjort det, då kan man ju upphäva den här. Ja. Precis som man nu ganska nyligen var i de här ESG-målen som man pratar om, vi ska prata mer om på korporationerna här med BlackRock, alltså ESG, Environmental, Social and Governance-regler som man har tvingat på oss eller alla företag att leva upp till. Men där man plötsligt då bestämmer sig för att nu kanske inte det är så viktigt längre. Nej. Och det är ju det som är den frågan här, var befinner vi oss i trappan i Lustiga huset? För ibland så är vissa saker rätt och ibland så är de plötsligt väldigt fel. Mm. Och det de gör är ju vad som hela tiden är rätt för dem. Mm. Och när man väl då upphäver det här så kan det bero på att det är rätt för dem. Men det kanske faktiskt är då som man borde hålla fast vid dem. Ja. Nu kan man säga då att just nu så är det uppenbarligen rätt att upphäva den här pandemi, de här sprutkraven och sådär, så var det ju plötsligt rätt. Hade de insisterat på att fortsätta tvinga folk att ta sprutor även efter det att omikron kom, så kan vi utgå ifrån att det kanske hade varit gnistan som hade då fått allting att braka ihop. Mm. Man insåg helt enkelt att nu går det inte längre innan vi riskerar att det blir rebeller av folk här. Ja. Så det där var ju under bilan. Ja, visst var det så. Ja, men det var det jag ville säga. Det finns i och för sig en grej som kan slå hål på hela den här agendan. Oj då. Ytterligare. Det är främja fredliga och inkluderande samhällen för hållbar utveckling. Tillhandahålla tillgång till rättvisa för alla samt bygga upp effektiva och inkluderande institutioner med ansvarsutkrävande på alla nivåer. Mm. Mm. Hur fredligt tycker du att det har blivit i samhället? Det är ja, inte det så är jättefredligt, eller? Det är ju som Yuval Noah Harari själv säger att vi ser fram emot en tid av mer och mer krig. Ja. Och det är en del i det som vi tyvärr kan befara är mer eller mindre programenligt resultat av AI. Ja. Det vill säga vi har en mycket mer volatil utveckling i mänsklig historia. Därför att AI är någonting som då leder till effekter som ingen av oss kan förutse. Och varje gång
det sker en ny förändring så måste vi anpassa oss. Och när vi anpassar oss så vet vi inte om vi anpassar oss rätt. Alla de här otrygghetsfaktorerna leder till att man på alla håll där man kan så försöker man skydda sig. Ja. Och skydda sig gör man genom att bygga upp en större militär budget. Och det gör man också med hjälp av AI så den blir mycket mer effektiv. Man uppmuntrar på det här sättet eller tvingar sina grannar att göra samma sak. Och rätt vad det är så ändras spelreglerna igen för då kommer ett nytt vapen som gör att det man har byggt upp är helt passé. Mm. Och man måste ändra taktik. Det här kan innebära att någon annan ser fördelar och går till angrepp. Yeah. Alltså det här, hela tiden när du ändrar spelreglerna så har vi en mycket mer sannolik situation av ofred som sprider sig. Yeah. Och terrorism. Vi har en väldigt viktig faktor där och det är att det har blivit mycket billigare att bedriva terrorkrig eller krig överhuvudtaget från fattiga stater, fattiga krigsherrar kan bedriva krigshandlingar på ett sätt som kostar enormt mycket att försvara sig mot. Ja. Och det ändrar spelets regler bara det så mycket att vi har en mycket, mycket obehaglig framtid att se fram emot även om vi slipper den här kontrollen som World Economic Forum och de här herrarna då helst vill ha. Ja. Och jag tror att det är rätt mycket den de också är rädda för faktiskt. Mm. Det har vi också skäl att vara rädda alltså, för. Men det är tänker, så att säga, det är både och va? Ja, det, men är det någon som vi ändå ska vara lite misstänksamma mot så är det ju faktiskt de här globalistorganisationerna. Det är de som är de riktiga terroristerna. Ja, men som sagt var, de har ibland ett intresse faktiskt som är gemensamt med oss vårt. Va? Ja. Och det är just fred kan man ju säga. Fred på deras villkor är ju å andra sidan inte nödvändigtvis detsamma som vi vill ha. Nej. Men vi vill nog ha fred de flesta av oss. Men som Roger Richthoff väldigt klokt konstaterade här när han var på intervju, ser gärna den, så är det så att fred utan frihet är inte värd särskilt mycket. Vi vill ha både och. Mm. Och frihet är någonting som vi då inte lär få särskilt mycket av om World Economic Forum. Och de här globalistorganisationerna som du säger, för det finns ju fler. Ja. Och jag ska bara ta en sån här som jag bara konstaterar är relativt okänd. Och som har The World Business Council for Sustainable Development, WBCSD. Den har jag aldrig hört. Den är så lång så att den liksom är jobbig och man snubblar på tungan när man ens ska dra akronymen. Men den har ju samma målsättning här och den består av då 200 tror jag stora multinationella företag. Okay. Deras vd:ar. Men här har du den stora skillnaden mellan de här. Ah. Och vi ska titta på det sen då i nästa program. Men det är ju det att det här är så vitt jag förstår så är det vd:arna i den här organisationen, i de här företagen. Mm. Det är de som då är med i den här organisationen. Jaha. När vi pratar om företagen som är representerade i World Economic Forum så är det ju deras ägare. Och det betyder ofta styrelseordföranden som då alltså på olika sätt representerar. Det här är en väldigt viktig skillnad på nivåer som vi ska titta lite på. Mm. Det många vet, men jag tror ändå att det är bra att klarlägga det. Ja. Men vad tror du om den här agendan? Tror du att de kommer komma i mål med den? Jag tror att det blir väldigt svårt för dem att hålla tidsramen. Ja. Sen är det också så att varje gång som de stöter på patrull som de gjorde här nu med covid. Ja. Att vad de gör då det är ju backa ett steg. Men det är inte så att de säger åh förlåt, oj vad dumma vi var. Nej. De backar ett steg. Måste de backa så backar de ett till. Men de står ju beredda att gå ett steg fram hela tiden. Va? Mm. Och två när det går. Mm. Så att, men å andra sidan skulle jag vilja säga att när de stötte på patrull vad gäller covid,
så var ju det en patrull som hette duga. Jaha. Och nu har ju faktiskt vi, är det inte bara du och jag, men många foliehattar har ju faktiskt väckt liv i befolkningen. Mm. Frågan är om inte det räcker. Alltså att vi har det här, att människor har blivit mer medvetna om vilka som styr våra politiker och sådär. Jag tror att du har rätt i att när det gäller just den här covid-pandemin som man då har försökt att starta om då med den här apsmittan eller vad det var, vad hette det? Monkeypox. Det var ju ett sätt och det insåg de att det här blev för larvigt, de klarar inte det. Och så har de nu annonserat om att nu ska det komma ett X. Jag tror att de gör vad de kan, va? Men att de nog känner att det blir svårt att lura befolkningen i just det här specifika fallet en gång till. Ja. Folk är väldigt skeptiska nu. Ja. Och ju mer vi kan föra fram skadeverkningarna av de här vaccinen så att folk blir ännu mer medvetna. Så tror jag att det kommer vara mycket svårt för dem att driva den här nästa gång utan att det blir... de riskerar ett uppror i alla fall, det tror jag det finns. Mm. Men det som är lättare för dem, det är ju att steg för steg, liksom, man har ju ett nät som man har fångat oss i väldigt löst. Vi ser inte nätet, de tar ett steg in här, ett steg in där och snävar in på oss. Och det är nog så att de kommer fortsätta på det sättet och kommer kunna fortsätta på det ganska länge. Och frågan är då hur långt in de kommer från alla håll innan det blir ett sånt där avgörande steg där de stöter på den här risken att nu ser vi. Ja. Men då är vi kanske redan så fångade så att vi har svårt att reagera. Ja. Ta det här med BankID. Jag tror till exempel att det är nästintill omöjligt för oss att undvika det här. Vi är redan kontanter. Men man kan ju ändå uppmana till att använda mycket kontanter. Ja, vi kan förlänga det här ett tag till. Men som alla vet så är det ju nästintill omöjligt att använda kontanter på något annat sätt än i livsmedelsbutiken. Ja. Restauranger har ju redan slutat. Det vi kan hoppas på här är ju mer det att det blir uppror i något annat land som inte har gått så enfaldigt långt som vi har gjort. Nej. Men vi måste ju kunna kräva tillbaka rätten och betala med kontanter på restauranger och på de flesta dagligvaruhandlare, egentligen överallt. De ska inte kunna få göra så som på NK till exempel, om de plötsligt säger att vi gör det här för att vi är rädda för alla brottslingar. Liksom, som, ja, ni får ta det. Ja. Ni behöver inte själv på taget hjälpa polisen med någonting, utan det här får polisen göra själva. Ja. Det är inte ert jobb. Men hur många gånger har de inte hotat med det där? Jag kommer ihåg när de satt upp filmkameror runt Stureplan var det. När de liksom sa att det här är ju för er säkerhet och trygghet. Men hur tryggt har det blivit? Ja, det är inget särskilt tryggt med det. Och jag tror inte att det hjälper alls. Du, jag tänkte bara om man får avsluta. Om du inte har något annat så skulle jag ändå vilja ta den här figuren i Schwab. Ja. För det är ändå så att han som vi började med, han sticker ut. Mm. Och han sticker ut på ett sätt som gör då att väldigt många tänker att det är han som är centrum. Och att det är han då som är det onda genius som alltså allting kretsar kring honom. Och jag vill ändå ifrågasätta det lite grann. Dels så tror jag att han är ju nästan som skapt kastad för den här rollen. Jag tror också att man har klippt till den här rollen och gjort den så som man har gjort den med hjälp av AI, därför att man har förstått att ju mer parodiskt han framträder som en bondskurk, ju svårare blir det att tro på att han faktiskt säger och menar det han säger, att det är sant. Mm. Så jag tror att det är skapat så. Det finns en annan grej också, man har trott, och jag har själv i alla fall förmedlat uppgiften att han skulle kunna vara ingift i Rothschild 1. Mm. Det skulle ju ha gjort saken väldigt mycket mer sannolik att han faktiskt är den här huvudmannen då bakom allting. Och den som då har hittat den här länken eller tror sig ha hittat länken,
Så har säkert tänkt samma sak. För det behövs nästan. Nämligen. Ja. För det är just avsaknaden av en sån länk som gör att var kommer den här mannen ifrån? Ja. Som gör att det är osannolikt att han är huvudmannen. Mm. Men nu är det så att det här anses då vara fake news, och jag tror att det är fake news på det viset att i sådana fall så har man ju arrangerat alla hans födelsedata och allting helt fel. För han föds ju innan den här kvinnan då. Hans familj flyttar nämligen till Tyskland, och han föds innan den här kvinnan som skulle vara i sådana fall hans mamma, Rothschild, mamma då. Eller ja, Rothschild släkta på något sätt. Det går inte ihop. Jag behöver bara säga så. Det går inte ihop med födslotiden och födsloplatsen. Sen, och det som är kanske viktigast, det är ju det att det går inte ihop med ursäkta, ideologin. För hans föräldrar flyttar nämligen till Tyskland för att hans far ska bli drivande i en viktig ett viktigt industriföretag i det nazistiska Tyskland. Ja. Så han kom ju ur en nazistfamilj, och Rothschild, hur mycket de än hjälpte nazisterna, vilket vi nu vet att de faktiskt gjorde. Mm. Det finns ju finansiering som visar det. Så är det ju inte så att man öppet framstod som goda vänner. Så var det inte. Nej. Så Rothschild fick hjälp ut ur Tyskland, och ingenting talar för att de därmed har ett direkt samband med Klaus Schwab. Inte vid den tidpunkten. Nej. Att de sen har fått goda vänner. Ja, men det är så. Och det är ju intressant, därför att Klaus Schwab, hans fadder kan man väl säga i den akademiska världen, det var ju Henry Kissinger. Mm. Som för övrigt har haft en roll för många fler. Ja. Inte minst Carl Bildt och vår lille Paul Johnson. Mm. Så att den här Kissinger, han framstår lite grann som navet där väldigt många kretsar. Och det är ju intressant att antingen så kan man tänka sig att hela den här historien är fake då, som vi nu har fått höra via faktiskt Wikipedia då. Mm. Om hans ursprung som nazibarn. Och att han själva verket då har en etnicitet B-bakgrund på något vis, och det förklarar hans samband med Henry Kissinger. Mm. Eller så är det ändå så att han har, vilket då den här hegelianska teorin, alltså att både såväl nationalsocialism som de här illuminaterna och kommunisterna kommer ju samman i samma, på något sätt samma inriktning att bryta ner samhället som västerlandet har. Det är det man gör gemensamt, och det gör man med hjälp av sionistiska verktyg. Och där låter vi den diskussionen dö ut, så kan vi ta upp den i något annat avsnitt. Men det är i alla fall så att här har vi en man som mer, skulle jag säga, ser ut som ett verktyg i den här rörelsen, trots allt. Ja. Än att det är han som är huvudmannen. Ja. Absolut, så kan det vara. Det brukar ju vara så när saker och ting är tydligt. Och det är ju väldigt tydligt att han är frontfiguren, och då kanske han inte är det, precis som du säger. Det finns annat. Vi låter det vara så. Vi kommer inte längre just nu i alla fall. Men jag får säga tack till dig då. Tack själv. Och tack till er som har tittat. Vi har haft ett spännande program, hoppas jag. Och vi kommer att följa upp det med ett minst lika spännande program om de här korporationerna, som jag hoppas att ni också då vill titta på. Och som sagt, än en gång, hoppas att ni följer oss, att ni gillar och att ni kommenterar och delar. Yes. Ha det bra. Hej. Hej.